Välkommen Mikael. Tack. Mikael Kurkiella till det här samtalet. Jag har glatt mig så mycket åt det här. Detsamma. Det här samtalet är det första i just det här formatet där vi sitter här, du och jag, i ett av Uppsala domkyrkas vackra kor. Mm. Och vi kommer senare att sända samtalet så att fler kan både lyssna och se på det. Mm. Det här är alltså Kapell Menander och här är det högt i tak. Du och jag, Mikael, fick ju möjligheten att tillsammans dela på en liten del av en predikan en gång här i kyrkan. Mm. Det var 1,5 år sedan ungefär. Och det var alltså gudstjänsten som ägde rum inom den existentiella litteraturfestivalens regi. Och jag minns det du sa, en del av det du sa i predikan. Och jag skrev ner det. Och jag läser upp det. Mm. Du sa, de heliga rummen kliver vi inte bara in i, utan de heliga rummen kliver också in i oss. Mm. Jag blev väldigt tagen av det du sa. Jag skrev ner det som sagt och jag tyckte det var väldigt vackert. Kan du utveckla det? Jag tar chansen och frågar nu. Mm. Jag tror att jag formulerade den tanken för mig väldigt tydligt en gång när jag hade kommit tillbaka från ett indianreservat jag hade jobbat i många år. Och hade deltagit aktivt i det rituella livet där. Och då gick man in i en speciell reningshydda som var i bruk ganska ofta. Och det där blev en viktig del av mitt liv under en period. Och sen... Så jag klev in i den här hyddan tillsammans med de andra så klev man ut igen. Men sen när jag kom tillbaka till Sverige så drabbades jag av en slags, ja det skulle nog kallas för panikångest. Ganska oväntat vid ett enda tillfälle, peppar peppar. Och det var en väldigt, väldigt stark upplevelse. Och då erfor jag nog ganska starkt att det var ett rum i mig som hade öppnats upp och som liksom ville befolkas. Ja, det stod och ekade tomt inom mig. Och det var inte en trivsam tystnad utan det var liksom en tystnad som bara var en avsaknad av ljud. Så på något sätt så kände jag att jag bar inom mig ett rum, ett heligt rum som väntade på att fyllas. Och det var därför som den tanken slog mig. Och jag tror att det är på det sättet. Vi bär de här rummen med oss. De avspeglar sig i oss och vi bär dem sedan med oss. Och de vill någonting med oss. Mm. Fint. Du kom 2019 tror jag att det var. Ja, det var det. Ut med en fantastisk bok. Och den har jag här och den heter När själen går i exil. Modernitet, teknologi och det heliga. Mm. Det är en fantastisk rik bok. Den innehåller så många tankar som jag berörs av. Och jag vet att många med mig har gjort det. Den har blivit väldigt uppskattad och du har varit kors och tvärs i Sverige och pratat om den. Och med människor om den. Mm. För mig handlar den om det viktigaste som finns. De existentiella frågorna. Och sökandet och kanske också hittandet av ett existentiellt språk. Mm. För det. Finns det någon plats i vår moderna tid för människans själ? Om att försöka bli eller vara, behålla sin mänsklighet i denna värld. Men jag tänkte att jag ställer en helt annan fråga till dig innan vi går in på några av de saker som står. Och det är att om man öppnar boken så finns det en dedikation. Mm. Och det är en dedikation till din nu döde far, Veikko. Mm. Veikko Kurkiella. Min far är också död. Mm. Och du beskriver på ett ställe i boken ett fantastiskt tillfälle då du och dina syskon och din mor
finns där han precis har avlidit. Mm. Jag tänkte be dig läsa det stället. Ja. Där längst ner på sidan. Jag ska göra mitt bästa. Ja. Ja, precis. Där utspelade sig i det kapellet där min pappa låg dagen efter sin död. Mm. De hade gjort i ordning hans kropp och vi hade levande ljus runt honom och så. Mm. Vi klev in i kapellet med ingenting annat än sorgen över vår far och vår kärlek till varandra. Där fanns ingen tryckt agenda, ingen präst, inga liturgiska kläder. Vi underordnade oss inga rituella föreskrifter, kände inget behov av att rättfärdiga vår närvaro i kapellet. Inget behov av att ansluta oss till vissa trosföreställningar. Vi steg kanske inte in i ett heligt rum, men vi gick definitivt ut ur ett. Vad var det för heligt rum som ni klev ut ur? Ja, det var ett rum som blev heligt därför att det laddades. Mm. Mm. Det är ju det som för mig så består heligheten i, just det att det uppstår en laddning. Och därför tänker jag också som att man kan tänka, ibland så tänker jag att kyrka är ett verb ungefär, alltså någonting som uppstår ganska oväntat när det heliga bryter igenom och uppenbarar sig för oss. Och det där händer ju, alla vet när det händer. Mm. Även om man kanske inte har det språket att man kallar det för det heliga, man kallar det för någonting annat, men vi vet när det bryter igenom. Och där skulle jag säga att det var liksom en av de heligaste stunderna i mitt liv vid det tillfället. Och det var någonting som producerades i någon bemärkelse eller av oss själva. Jag har svårt att förklara det på ett annat sätt än vad jag gör i den här texten egentligen. Det blev ett heligt rum i kraft av den laddning som vi gav det och som min far hade gett det genom sitt långa liv. Mm. Ja, för mycket i boken handlar ju om vårt behov av sammanhang, bakgrund, historia, en berättelse. Och för mig så blev det här så väldigt tydligt att det här är din berättelse. Det här är en del av din berättelse och det är ett sammanhang. Så det blev väldigt starkt för mig när jag läste det. Mm. Här i det här kapellet med Menander, där har människor, vem som helst egentligen, möjlighet att på vardagarna, på eftermiddagarna, komma hit för att träffa en präst eller en diakon. Och en del av dem som kommer lodar på djupet. Mm. En del kommer hit för att samtala om framtidsdrömmar och längtan och också oro. Mm. Men väldigt många människor som kommer hit berättar en del av sin historia om hur de har lyckats med det de ville lyckas med. Mm. Men hur lyckan inte står i paritet med det. Hur deras inre liv inte står i paritet med det som de uppnådde. Mm. Och vi kallar det för själavård. Mm. Och din bok, När själen går i exil, vill jag gärna stanna upp i titeln lite grann. För där finns ju just själen som en del av titeln. Det är en ganska förfärlig beskrivning av vad som kan hända själen, att den går i exil. Vad tänker du? Vad är själen? Ja, det är ju inte ett analytiskt begrepp. Utan det är nog ett begrepp som jag tror vi känner på samma sätt som vi vet vad kärlek betyder. Det kan vi heller aldrig analysera. Vi kan skriva böcker och hyllmetrar om det. Vi kan registrera och mäta de kemiska reaktionerna i våra hjärnor när vi älskar. Men vi kan aldrig förklara kärlek. Vi måste erfara den. Så på ett intuitivt plan så vet vi vad kärlek är för någonting. Precis som så mycket annat. Och själen är ett begrepp som inte har en analytisk kraft, men det har en kraft just för att vi känner igen den, den är allmänmänsklig. Och när själen går i exil, det är förstås ett väldigt bedrövligt tillstånd egentligen. Mm. Men jag tror vi alla har erfarit det. Mm. Och ska vi trivialisera det lite grann, och det kan finnas en poäng med det, så tror jag att vi alla känner när vi är
närvarande i oss själva och i våra relationer och när vi är frånvarande. Mm. Och en väldigt stor del av livet i det moderna samhället är ett liv i frånvaro, skulle jag säga. Vi är väldigt, väldigt frånvarande. Mm. När Lale sjunger den här Din stund på jorden, så sjunger hon: jag var nära, jag var där, hur underbart var det, hur underbart var inte det. Och där kan jag tänka att det är så jag skulle vilja kunna sammanfatta mitt liv. Mm. Om man får det privilegiet att man faktiskt var nära och man var där. Jag tror att många av oss är varken här eller nära. Och det är för mig ett slags tillstånd där själen inte är med. Och jag ser inte det som ett individuellt psykologiskt tillstånd, utan jag ser ett helt samhälle som gör närvaron så frånvarande. Mm. Och det är så mycket som bidrar till att vi lever i en slags frånvaro. Och det, mycket av min bok handlar egentligen om det här, hur vi rycks loss ur de här sammanhangen som skulle kunna ge oss en närvaro med varandra. Men en viktig aspekt för mig, det är det som vi kallar för naturen, alltså den naturen runt omkring oss. Så länge vi inte känner våra närmaste medarter i vår egen närmiljö, så är vi inte närvarande i den världen som är vår. Nej. Men så att när själen går i exil, ja, det är ett tillstånd när närvaron egentligen försvinner. Och det är någonting som vi, ja, vi vet alla vad vi menar med själlös musik, mm, eller själlös mat, eller teaterföreställning. Ja, den var bra, men den var själlös. Mm. Alltså det kan vara tekniskt fullgånget, men det är någonting som saknas. Och det är detta något som är, skulle jag säga, själen. Och det här är någonting som ett samhälle kan bidra till att upprätthålla en närvaro, men det kan också bidra till att förjaga närvaron, ja, att göra närvaron frånvarande. Mm. Själen är den kil inom människan som förtöjer henne vid evigheten, det är dina ord. Ja, precis. Jag vill göra en skillnad mellan själ och psyke. Ja. Mm. För psyke är ett viktigt begrepp som används för att förstå människor. Men själen kopplar oss till någonting annat. Mm. Och just för att det inte är analytiskt skarpt, så inbjuder det till en massa tänkbara ingångar. Och jag tycker om det. Ja, själen förbinder oss vid resten av skapelsen. Jag tror att det är så. Jag tror att vi människor föds med en grundläggande längtan till att återförenas med den källa som vi kommer ifrån. Mm. Och den källan är inte bara Gud, utan den källan finns i allt skapat, tänker jag mig. Och det är en grundläggande längtan hos människan. Mm. Som vi kan glömma bort i stora delar av livet. Men det finns liksom där. Och det är själen som, jag skulle tänka mig att själen är den är namnet på den längtan som driver oss tillbaka. Oh, fint. Då beskriver du ju själen. Och sen är det då den här lite förfärliga tanken att själen skulle gå i exil från mig, från kroppen. Mm. Och då tänker jag på en människa som är i exil, är på flykt från det land som där man hör hemma. Mm. Lever i flykt. Man har inget medborgarskap kanske. Och man lever i vilsenhet och maktlöshet och vanmakt. Det är en stor fråga, men jag ställer den i alla fall. Hur stor är risken att själen hamnar i ett sådant tillstånd från sin moderkropp? Jag tror att den risken är påtaglig. Men jag tror också att, att i motsats till den, så att säga, den politiska exilen, så väntar kroppen hela tiden. Mm. Alltså, själen, det är inte bara så vi som längtar efter själen, utan själen längtar tillbaka till oss, tror jag. Sen tror jag det finns alltså många människor som, alltså därför som är exil ett intressant begrepp, därför att det finns en slags existentiell exil där man, när man känner att man inte längre är hemma i den plats som var ens egen. Och det kan vara för att landet eller tillvaron förändras så mycket att man inte längre känner sig hemma i den. Mm. Många gamla människor känner så inför den plats där de har vuxit upp i. Jag gjorde en undersökning i England, där många engelsmän satt i sina små städer och längtade tillbaka till England. Fast de satt på samma plats där de alltid hade suttit. Men det var att igenkänningen var borta. Och jag har ibland tänkt i termer av
ja, det kanske låter som ett märkligt exempel, men alltså att Alzheimer, många människor som beskriver hur nära anhöriga får Alzheimer, det är att du är kvar men du är inte där. Alltså en igenkänning, men också en väldigt påtaglig och smärtsam frånvaro. Och det är någon slags den typen av tillstånd jag föreställer mig att inträder när ens livsmiljö förändras. Att man visserligen är kvar, fortfarande har tillgång till den här kroppen, till det här huset. Men själen har liksom lämnat och det är en otroligt smärtsam, smärtsam tillstånd. Jag föreställer mig att en människa som du själv var inne på, som lever i exil, någonstans har inte släppt förhoppningen om att återvända. Mm. Och likadant med själen då, att den vill också tillbaka, som du sa. Jane Sönnungsson, teologen och den före detta Svenska akademiledamoten, hon har i en skrift från 2007 som heter Exil som självglömmelse skrivit att hos en människa i exil föds och lever hoppet om återvändande. Och hon ger ett exempel från skapelseberättelsen, och du har också i din bok exempel ur skapelseberättelsen. Men hon använder det på ett litet annat sätt, för hon menar att när människan då i lustgården äter av den förbjudna frukten och blir människa, så i samma stund eller precis stunden efteråt så drivs hon också i exil. Som om exilen funnits inskriven i själva människoblivandet. Mm. Jag är inte alls främmande för den tanken. Nej. Jag tror det är precis så det är. Alltså att jag har ett litet barnbarn och jag tittar på honom så vet jag att den där omedelbara närvaron, den där enorma förundran inför tillvaron som gör att små barn är så fantastiska. Mm. Som gör att man kan titta på dem lika länge som man kan titta på havet. Alltså det är någonting som är förtrollande. Och det är nog den här närvaron som vi också vet att de måste på något sätt lämna bakom sig. Alltså jag tror att exilen, uppbrottet är en del av tillvaron. Mm. Däremot så tror jag att den västerländska kulturen tänker sig att, ja, nu förenklar jag lite grann, men jag tillåter mig det. Alltså att det tänker sig att slutstationen är att människan blir så mycket individ som möjligt. Mm. Alltså då man blommar upp i sin egen individualitet. Och där skulle jag säga de nordamerikanska kosmologier som jag känner ganska väl till. Där finns det en tanke just med ökad individualitet. Att bli mer och mer avsöndrad från varandra. Men sexualiteten inte minst bidrar till att skapa en skillnad, en spänning mellan människor. Ett du, en annan än mig själv. Men där finns också en väldigt tydlig tanke att när individualismen har nått sin toppnivå, då ska den vända tillbaka. Vi ska vända tillbaka mot enheten. Så att det finns en rörelse från Eden till Eden. Och den där berättelsen, vi har ju inte liksom den berättelsen. Vi ser heller inte ålderdomen idag som ett egen värde. Och jag tror vi har ett väldigt stort problem där med också att försonas med livets gång. När vi inte har bejakat livet som en slags cirkel som når tillbaka till en punkt. Återvändandet liksom. Ja, precis. Kapade band till ett besjälat kosmos, använder du det uttrycket som jag tycker säger så väldigt mycket, ett besjälat kosmos. Människoblivandet, vi har varit inne på det, är ju något som du uppehåller dig mycket vid. Människa är alltså något man blir. Ja. Skulle du vilja utveckla det? Ja, det är ju inte helt okomplicerat att liksom tänka de termerna. Men alltså den här boken är skriven, man skriver av en anledning. För att man känner frustration med någonting eller man känner sig, någonting borde vara annorlunda. Alltså det finns ju driv bakom det. Och drivet är väl också en slags en förståelse av människan som jag tycker är så grund. Vi har en väldigt biologistisk syn på människan i vår del av världen. När vi tänker oss att man är 18 så får man rösta, när man är 20 får man gå på Systembolaget. Det är de här punkterna, helt enkelt den biologiska åldern som tickar på.
Och mognad handlar om en slags biologi. Medan i de flesta andra kulturer, traditionella kulturer, så har man en slags människoutbildning. Mm. Alltså att man vet att för att bli människa så måste man tillföra sig dels då näringsrik kost och vätska och vad det nu är, för att vi ska kunna växa och bli mogna män och kvinnor rent biologiskt. Men så krävs det också en andlig skolning, en andlig utveckling. Och jag skulle säga att det är den delen av det västerländska samhället som är den absolut mest underutvecklade. Att vi har inte en människoutbildning. Och till och med de här begreppen som vi använder oss av för att tala om det tidigare, karaktärsdaning, moralisk fostran, de låter ju hopplöst daterade idag. Och det är väl det där jag egentligen beklagar på något sätt. Att vi har så svårt också att prata om det utan att det blir liksom moraliserande. Vi har överhuvudtaget svårt att prata om moral utan att sammanblanda det med moralism och sådär. Så att det är någonting i människans tillblivelse som stryps, och vi blir inte fullt ut, tycker jag, de ansvarstagande människor som jag tror att vi ämnade att bli. Det fanns något på högstadiet när jag gick i Mjölby, där jag kommer ifrån, som heter livskunskap. Det var det tråkigaste ämnet. Ja. Typ. Ja, vi hade medborgarfärdighet i den finska skolan. Okay. Det låter ju som Sovjettiden nästan, men där man fick lära sig att man skulle ta sig mössan när det kom ett begravningståg förbi, och man skulle hoppa av cykeln och man skulle resa sig för gamla. Det intressanta med det är att det alltså fanns ett skolämne. Det ansågs vara så viktigt att det skulle skrivas in i läroplanen. Ja, att kunna vara en moraliskt ansvarstagande individ. Och det där är ju idag också helt borta. Liksom. Men det säger någonting väldigt intressant om att titta på vilka ämnen vi undervisar i skolan. Hur vi ser på en människas tillblivelse. Precis. Vad som är viktigt att lära sig. Att bli människa med stort M brukar jag säga ibland. Många utav författare använder ju just det. Jag försöker att se i en roman var det draget finns och läsa in det. Var sker någonting med människan om hon får ett stort M framför sig? Jag tycker det är jättefint att få läsa om det på det här viset. Du säger också någonting om att människans avsaknad av bestämmelse är det som gör henne att hon svävar lite grann. Just det. Utan förankring. Ja, och det ska man säkert ha diskussioner med biologer och andra om. Men jag tror ändå att vi kan vara överens om att om vi ser på den genetiska bestämningen, alltså, som är vi är mindre genetiskt programmerade än andra arter. Det innebär inte att vi inte har genetik och gener, det har vi givetvis. Men att vårt program är inte så tydligt. Nej. Om vi tittar på bin eller bävrar eller skator så vet de hur man bygger sina bon. Det kan variera lite grann inom olika populationer, men de vet, så här gör vi. Därför att kulturen är inprogrammerad i deras kroppar. Men hos människan så har vi inget sånt tydligt program, och därför vet vi inte hur vi ska bete oss. Därför finns det liksom ett vakuum, ett tomrum nedlagt i människan som gör oss väldigt speciella och som också ger oss en oerhört stor frihet. Så att det är väl det som gör människan så speciell. Den stora fasan tror jag inträder när vi inser det här tomrummet i oss själva. Därför vi fyller det ju med vår kultur som ska skapa en känsla av stabilitet. Men när vi inser att det är ett tomrum, då är det en ganska skräckinjagande upplevelse. Ja. Att själen går i exil har du skrivit, och då undrar man, finns det någon möjlighet? Det finns ju naturligtvis inga quick fix, och du är verkligen inte den som skulle ge några sådana förslag till. Men jag kan ändå utläsa mellan raderna och mer tydligt ibland i boken att det finns väldigt många vägar som du lotsar in läsaren på och som du lotsar in mig på. För man kan ju känna att man blir ganska vanmäktig också när man får höra av dig som har forskat om de här sakerna, hur mänskligheten är i det här vakuumet. Finns det någon chans för en själ i exil att återvända? Ja, oavbrutet. Ja. Det skulle jag säga. Det är det som är... I den mån jag skulle kunna skriva fram en slags hopp eller förhoppning, så är det nog det att
som det här heliga rummet som jag pratade om, som jag fick tillgång till ganska spontant på ett obehagligt sätt, eller ett tomrum i mig då, i den här ångestattacken. Men det var också en påminnelse som efteråt blev trösterik om att ja, wow, vad vi bär mycket inom oss. Mm. Och så nära allting ligger. Ja. Så nära barndomen i oss ligger. Så nära den där blicken ligger. Liksom. Och vid en dödsbädd så erfar man också alltid vad som är viktigt. Alla vet vad som är viktigt. Mm. Precis vad som är viktigt i livet. Så det är för mig en slags tröst att veta att det handlar inte om att läsa hyllmetrar eller sitta i lotusställning på någon bergstopp i Nepal för att nå insikt, utan den finns precis under ytan hela tiden. Mm. Och kan när som helst liksom bryta igenom. Mm. Så att det handlar nog om att på något sätt plocka bort snarare än att bygga upp någonting. Mm. Så på det sättet finns det för mig en slags förhoppning i att ja, själen kan hitta tillbaka. Den finns oavbrutet närvarande i vårt liv, och jag tror också att den längtar tillbaka. Mm. Men visst, vi har kommit en lång väg, och jag tror att vi har kommit i en situation som Lilla Knyttet säger i Tove Janssons bok, hur kan det kännas sorgesamt fast allting är så bra? Mm. Och det tror jag nog, alltså, det är en slags påminnelse om den tid vi lever i. Jag har byggt upp ett sånt fantastiskt materiellt välstånd, men detta något som saknas, detta sorgesamma som finns hos oss, det har vi inte tagit på tillräckligt stort allvar. Och jag tror att det är väl nu vi får, om inte annat så pandemin tjänar som en påminnelse om att det kanske är dags att ta det på största allvar. Ja, verkligen. Och det är precis det du säger nu som jag upplever när jag sitter här och möter människor. Det är precis det här det handlar om. Mm. Och jag tänker att du säger också att du fann det här i Lakota. Du skriver mycket om Lakota-indianerna här. Men att det finns fortfarande en brottningskamp i dig med det här, med de här stora frågorna. Och jag tänker att vi sitter i en kyrka, vi sitter i Kapell Menander. Vad har kyrkan, vad har religionen för roll i det här? Ja, jag skulle nog säga att beroende på vad vi lägger in i religion givetvis, så har det en avgörande roll. Om vi tänker oss att religion är det som ska binda oss samman i den etymologiska betydelsen av åtminstone en tolkning av begreppet religare eller religion, så är det att binda oss samman. Och det är klart att Gud är lika närvarande någon annanstans som här, men här blir det förtätat, här är en plats för fokus. Mm. Det här huset är byggt för oss. För att göra det lättare för oss att fokusera det som är viktigt i livet, tror jag. Mm. Så att jag tror att kyrkan och religionen har en för mig helt avgörande betydelse. Men det här öppnar ju också upp för en jättestor diskussion som vi inte har tid med. Därför att vi vet ju också att religion kan ju korrumpera människor fullständigt. Mm. Och lägga sig som en hinna mellan människor och den värld de lever i. Gör oss blinda för varandras behov. Men i den mån man kan tala om en sann religion, och det skulle jag ändå vilja i något sammanhang utveckla, så skulle jag säga att ja, det är nog nyckeln. Mm. Och du skriver också på ett annat ställe om, det är heller ingen quick fix, tvärtom, om öken. Att gå ut i sin egen öken, att gå ut i tystnaden, i det som är tomt. Mm. För att du pratar om avgränsningen. Mm. Och du talar däremot inte om att vi skulle backa bandet och göra alla de här GPS:erna och skräddarsydda lösningarna med Spotify så att vi skulle tillbaka till något annat från det. Men du pratar däremot om avgränsningen och fokuseringen. Precis, det har vi också gjort med liksom att man får ju vara realist. Alltså nostalgi är ju en behaglig känsla. Givetvis, men det är inte en känsla som är bra för att driva ett handlingsprogram för livet egentligen. Men där måste finnas nostalgi i den bemärkelsen att man hämtar näring ur det förflutna, tar det förflutna på största allvar. Mm. Och nostos algia, längtan hem, är ju en slags själens längtan hem. Så att jag är kluven inför nostalgi. Jag är nog lite nostalgisk om jag ska vara helt ärlig själv. Jag har ett sånt nostalgiskt drag, men jag är också klok nog att inse att det går aldrig att backa bandet. Däremot att glömma sitt förflutna och glömma varifrån man kom ifrån, det är nog en mycket allvarligt felsteg. Mm. Mikael, det har varit en ära att få prata med dig. Det var väldigt fint. Och att få läsa din bok med dess
poetiska och gnistrande språk. Och det ska bli så roligt att få följa dig vidare i nya böcker. Tack. Och i nya föredrag och nya möten. Ja, varmt tack. Verkligen tack. Tack. Thank you.